I det här parkeringsgaraget på Hisingen i Göteborg sköts artisten Se Gambino ihjäl sent på tisdagskvällen. Flera personer ska ha hört skotten och slagit larm. Även artisten själv ska ha ringt 112 efter att det hände, enligt Aftonbladets uppgifter. När ambulanspersonalen kom hit inledde de livräddande åtgärder. De förde honom också till sjukhus, men hans liv gick inte att rädda. Dagen efter kunde man fortfarande se flera skotthål i glaset. Det senaste dygnet har flera fans och grannar och sörjande kommit hit för att hedra artisten, lämna blommor och tända ljus. Artisten Se Gambino var inte dömd för några grova brott. Enligt polisen hade han dock kopplingar till nätverksmiljön. Hur kopplingarna ser ut är dock oklart. Det är också oklart hur många gärningsmän polisen tror att det rör sig om här. Ingen person har gripits för dådet och man vet inte heller vad som är motivet bakom det.